Vad kul, Maria, och varmt välkommen ska du vara till VD-podden. Tack. Kan inte du bli lite nervös över den frågan, ens högsta ambitioner? För jag är så här, jag känner så här, det är så, alltså jag vet inte, och det är så stort, och jag så här, blir man inte lite så här, åh, nu har jag slagit in en GPS och jag måste komma hit. Förstår du vad jag menar? Att man kanske missar saker då. Det är en intressant tanke. Jag är ju själv extremt målinriktad människa. Jag förstår det. Och så att för mig är det väl naturligt att sätta mål för saker. Däremot så är jag också en flexibel människa. Så att när målen inte längre är rimliga eller inte tjänar sitt syfte längre, då kan man ändra det, tänker jag. Så att det är inte så att jag håller fast sen vid ett mål till varje pris om jag kommer på bättre tankar. Och jag tänker att mål både för ens liv förändras över tid, och det är helt okej, tänker jag. Så att det är bara ett tillfälle att tänka igenom. Och sen kan man tänka om. Så du kan vara flexibel i det liksom? Ja, det kan jag. Jag tror att jag har präglats så mycket av att, alltså jag har varit så otroligt målmedveten, men jag, det vet också lyssna, att jag blev ganska allvarligt sjuk, och efter det är det så här, jag vill inte definiera livet för mycket, alltså jag vill vara mer öppen och låta mig ledas liksom. Mm. Sen får man ju ta det privata mot bolag, alltså särskilja dem liksom. Mm. Men ja, det var en sån reflektion. Det har varit rätt så tufft på börsen, i alla fall alltså utifrån. Bolagets siffror tycker jag har varit bra, och ni har ju levererat liksom efter förväntan, så att säga. Men jag tänkte, hur påverkar det när det skrivs så här negativt? Är det jobbigt? Hur tar man det? Och liksom, det är jag nyfiken på. Ja, det, jo, men det påverkar oss naturligtvis. Det vore ju konstigt om det inte gjorde. För vi har ju, som du säger, vi har ju levererat på det vi sa när vi gjorde börsintroduktion. Så att det har ju egentligen inte varit att vi har avvikit från några planer eller några finansiella mål. Vi har ju fortsatt att teckna massor med fint content, massa nya förlagspartners, och även jobbar vi väldigt mycket stora brands när det gäller marknadsföringspartners. Jätteframgångsrikt samarbete med flera bolag som vi jobbar med oss i andra länder. Så att jag tycker att vi levererar, gör bra jobb, vi exekverar på vår strategi. Sen har ju det varit, som du kanske känner till, något som så tjusigt kallas för tech, rotation, sektorrotation, där många har velat vikta ner mängden techbolag i sina portföljer bland investerarna, och öka andra typer av innehåll som har en annan finansiell profil och sådär. Så att det har varit massa saker, men det är klart att man blir frustrerad. Så är det. Det är väl det jag är mest nyfiken på, för jag bryr mig inte jättemycket om börsen per se, utan mer så här, hur hanterar man det som ledare? Liksom? Hur... Vi pratar ju om det internt. Ni naturligtvis, det. Ja. Absolut. Dels att medarbetare känner att de får ställa frågor och uttrycka frustration och sådär. Men också att vi har ju måndagsmöten, och varje måndag har vi ett Zoom-möte på 30 minuter där vi tar upp allt möjligt. Allt från att sjunga Ja må du leva för de som fyller år till att prata om sådana här saker. Mm. Så det är någon form av daily stand-up kan man säga, eller weekly stand-up för hela bolaget. Och då ibland tar vi upp det för att påminna alla att vi gör det vi ska, och det är andra faktorer som påverkar. Så vi... På personligt plan då, liksom hur ser du till att du kan bevara energi när det blir så mycket negativ energi liksom? Men det var ju någon som sa till mig så här, att drakar lyfter i motvind. Ja. Så att jag räds inte motstånd, eller jag brukar prata om att ibland känner jag mig som, nu vet man är på en skjutbana. Mm. Så finns det såna här
metalldockor. Ja, just det. Så när du skjuter, när du får en träff så åker den ner. Ja. Men sen så, whoop, så åker den upp igen. Mm. Så att, det är klart att jag är inte osårbar. Jag har också känslor och vissa dagar känns det rätt tungt och ledsamt. Mm. Av alla möjliga skäl. Inte jämt bara börskursen, utan det händer saker. Så att jag är ingen robot, men jag reser mig och blir bara ännu mer envis. Mm. Det liksom tänder väldigt mycket kämpaglöd i mig. Vi tar hantverket bolagsbygge då, för det är verkligen ett hantverk och en konst att bygga bolag. Det är alltid kul att ha med en vd och prata om det här. Och då tänker jag så här, vad är överskattat och vad är underskattat tycker du gällande bolagsbygge? Jag skulle säga att betydelsen av fotboll och alkohol för en bra tillväxt, företagskultur, är överskattad. Mm. Och vad jag menar med det är inte att jag inte tycker det är superviktigt att man ska ha kul på jobbet och med sina kollegor. Det är en jätteviktig faktor att ha glädje på jobbet. Mm. Men vad jag menar är att jag möter ibland människor som inte riktigt har insikt i hur mycket medvetet jobb det är med att bygga och bibehålla en viss typ av kultur som jag tror krävs för att bolag ska, när det växer, ska fortsätta vara agilt, fortsätta att växa snabbt, fortsätta vara innovativt. För det blir ju fler människor det blir, desto trögrörligare har vissa saker en tendens att bli. Det är mer att hålla reda på, mer saker som måste funka och koordineras och hitan och ditan. Och det är medvetet hårt jobb. Det finns ju, jag läste någon studie någon gång som jag verkligen kan förstå, att det är någonstans vid 50 anställda så händer det någonting. Mm. Jag tror ni sa att ni är 40 här eller någonting, så att det har inte hänt här riktigt kanske. Men du kanske känner igen ändå att i början får alla plats i ett rum. Mm. Alla vet vad vi ska och varför. Mm. Alla har koll på hur det går, hur alla mår och vad som behöver göras och kan bara köra. Men när man passerar 50 någonstans, då sker inte det där automatiskt längre. Nej. Utan då måste man börja med systematisk kommunikation. Mm. Och involvera mer människor för att få med de perspektiv som behövs. Allt behöver vara mycket mer systematiskt och medvetet, tror jag. För att bibehålla rätt typ av företagskultur. Att folk känner att man vet vad man ska, har frihet och ansvar att driva bolaget. Även om det är 100, 200, 300, 400. Att ingen kan sitta i ett hörn och softa liksom, utan alla är fortfarande lika ansvariga som när man bara var 10 pers. Det kräver jobb. Det tror jag är underskattat. Det tror jag med. Vi är ju precis 40 här, men jag minns det där, vi är 85 nu inom hela Viva, men någonstans där vid 40 så började det bli avdelningar och grejer. Och, alltså, det blev ett annan grej att driva bolag. Och någonstans så drömmer jag om på något sätt, hur kan man skapa det där, du vet, när fåglarna i skyn som bara rör sig melodiskt på något sätt. Men det finns ingen chefsfågel där framme som orienterar det hela liksom. Och det där är ju på något sätt drömbilden, men inte så lätt. Jag tycker det är intressant, kultur och ha kul är lite överskattat då, men vad är underskattat då? Nej, men det är just hur mycket jobb det faktiskt är. Ja. Men vilken kraft också när man får det att funka. Att använda sig attityder och företagskultur som, inte för att det är mysigt att liksom vara på jobbet, utan för att det är ett ledarverktyg. Att få människor att röra sig i samma riktning och tillräckligt hög takt och veta vad de ska göra. Mm. Om du tar Readlys resa, ni har ju globala ambitioner och finns ju i flera länder. Ja. Men vad har varit liksom viktiga nycklar för dig att ta med dig i den resan som ni ser att men det här är en bra grej när man vill bli skalbar som bolag? Liksom. Det här funkar och det här funkar inte, så här. Insikter? Ja, det är många saker. Det finns inte bara en grej. Det jag tycker Readly har
lyckas med, det är ju till exempel att produkten är så skalbar. Att det behövs inte omfattande ändringar i produkten för att den ska fungera i nya länder. Vi har hubbar med människor som kan skapa nätverk med samarbetspartners och förlag remotely, så att man måste inte ha ett nytt kontor i varje land man ska gå in i. Så att det är i grunden en skalbar typ av affärsmodell och produkt. Så det har naturligtvis varit grundförutsättningarna. Men annars så tror jag också det här med användande av data. Och det ska man inte sticka under stol med, att vi har ju spenderat ändå en hel del tid på att strukturera data, så att nu har vi fantastiska verktyg och system och rutiner för att analysera våra 40 miljarder datapunkter och kan även leverera det till förlag och sådär. Men det är det rådet jag brukar ge till människor som kanske vill starta bolag, att tänk på det redan från dag ett. Att även om du idag klarar av att hantera din data i ett Excel-ark, så tänk hela tiden, hur ska det, att man tänker stort. När vi finns i 5 länder och har så här många kunder, och hur ska det funka då? För att det är mycket jobbigare och dyrare och sakta ner än om man ska försöka lösa sånt i efterhand. Men sen är det just, jag kommer tillbaka till det här med företagskultur, att man bygger en skalbar företagskultur som gör att inte ett fåtal nyckelpersoner i toppen blir en förutsättning för att folk ska veta vad de ska göra på dagarna. För att då saktar man ner. För ju fler människor du har, ju längre den där kön blir utanför din virtuella kontorsdörr, där du måste vara involverad i att lösa problem varje dag, ju långsammare kommer bolaget att bli. Mm. Så ha en medvetenhet kring det, och bygg inte för stort beroende av dig själv som entreprenör eller grundare, utan se till att ha riktigt bra folk. Rekrytera människor som är bättre än dig inom alla funktioner. Det är en viktig faktor, tycker jag.